italiano. Então o que é? Super, mas pari që ata u kohë, as kina di që nga ka rëfeku kërkër. E kina haur super, e kina pi qaj, e kina nej, e nga nëzit në altë me ro, kër i nga nëzit, dhe që kina mshel dyrë, kanë kris. Bëme. Mira, god för vinter och dis. Så blir diket dal jazz på gör beta de rana på. Città scaiena rana på det dagen med sigarda pico allò. I fatto smone. Det balla che vi duru. Jag kunde inte komma in hit. Du som gör norr bara tiden i kan sitta bistad kaffemra. Vi tror att Bahmian i Mosa. Och kontor på Serbia på Austria. Serbia dyter nämnt sig kan ta germane, italiane, tonjemsko. Det är kukamersko. Kost ska mot med mål. Det ni gör också. Och jag tror också att jag förklarar välkomna så svaret. Rätt öka. Jag stund flygen. Han vet sig vilse. För när maströrerna inte tänkte acceptera.